Typ av marilögg. Hur mycket ska jag klippa egentligen? Det blir aldrig bra. Mamma gör en ring. Kan bara putta ring på hund upp. Mamma. Jag är uppe i hunden i månen. Gå till pappa så kan du titta. Kanske. Vi borde låsa till det där. Och då går han ner. Duktig det, Oliver. Titta på drakarna. Det är gott, eller vad? Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, ja. Hej, ja. Hej, ja. Hej, ja. Titta. Ska du blåsa? Kan du också, Oliver? Det går, kan du se? Ja. Det går lite. Nej, jag får den också. Testa. Har du gått till vagnen? Ja. Wow. Spastiskastel. Mamma heter... Hej då, mamma. Hej då, ses vi uppe vid dörren. Gå ner då. Hej då. Hej då. Thank you.
Hej, hej!